Tystnad för tagning. Så jag vet vad du känner. Så här, ingen säger att det är lätt. Välkommen. Det är först i handen. Det blir så stelat och svårt. Då kör vi tagning! Vad händer? Vad händer? Ingen har sagt att det här är lätt, Leon. Men gör inte så här mot dig själv! Så hur vet du? Du var inte där! Slå! Kom igen! Kom igen! Vi kör slut en gång till.